Strålande väder, speciellt för den här sista utställningen för år 2011. Och vi är mycket stolta att sluta hela den här perioden med den fantastiska utställningen av Bo Jung. Och det händer mycket i konsthallen och det finns alltid sådana här spännande oaser som, ja, fyller vår hjärta, vår själ, och det är så spännande att se olika inriktningar i måleriet. Alltså vi är en av konsthallarna i Stockholm som värnar om måleriet. Och Bos utställning är pricken över iet under den här säsongen. Jag heter Bo Jung och jag är målare sedan många år, 25 år tillbaka tiden här då. Jag får chansen här på Edsvik och summera arbete 10 år tillbaka i tiden ungefär. Jag tycker att bilder från förr hänger ihop med bilderna som jag har gjort den senaste tiden, och i form av färgspråk. Färgen betyder mycket. Mina bilder är poesi och musik, tycker jag också. Jämförbart andra konstuttryck. Poesi är viktigt.